för några år sedan så sa alla så här, det här kan man inte göra, det här är helt omöjligt, eller gör inte det här. Och nu gör ju alla regioner det. Ja. Att kombinera teknologi och vårdleverans i skala, det är en komplex operation. Du tänkte det var för bra för att vara sant, att vi sa att du kan träffa läkare online och få recept. Folk trodde det var en datingtjänst att träffa läkare. Det står inte att träffa läkare online. Ja. Vi måste göra allt vi någonsin bara kan för att fortsätta göra vården mer tillgänglig och bättre. För att det går inte att fortsätta hälla in skattepengar i ett illa fungerande vårdsystem. De måste tänka nytt och göra annorlunda. Vi har en kille här som har ett startup, han ingår i Peak Innovation. Ja, okay. Om du fick ge han ett par råd sådär. På något sätt så kokar det ner till gritt. Alltså man tänker så här när man startar bolag, så fan det är skitjobbigt och det är liksom ups and downs och det är en jävla berg- och dalbana. Så tänker man så här, ja men vi ska växa, ska vi bli större och då blir det liksom lättare. Så det blir inte lättare. Det blir bara mer. Det blir mer när man växer. Ja, så det är bara... Nu gick han. Nej, han är kvar. Ja, men det ska vara jättevälkommen till en avsnitt av Jämtopia som är Peak Innovations podcast. Och idag så har vi med oss, dig har vi verkligen velat haft med länge, Johannes Schildt. Det är en av dem som var med och grundade nätläkarappen, om jag får säga så. Kry. Får du väl säga. Får jag säga hade det? inte kallat det kanske. Nej, vad kallar du det då? Vårdgivare eller vårdbolaget. Vårdbolaget. Ja. Men från början var det ju ändå så man uppfattade. Aldrig gillat den termen riktigt, nätläkare. Liksom. Ja, okej. Jag har inte tyckt om den riktigt. Men när vi lanserade så var vi kanske mycket med det då. Nu är vi ju en stor vårdgivare. Vi är en av Sveriges största vårdgivare i alla kategorier. Ja, och vi ska återkomma lite grann till det, för det ska handla lite grann om din resa och bolagets resa. Och redan från starten, 2014, vad var det som fick dig och dina kamrater att se över att här finns det ett behov? Nej, men Kry är grundat mycket ur egen frustration. Jag har som många andra varit kund hos primärvården och tyckt att det fungerat ganska dåligt. Det tar väldigt lång tid. Vi är ju bortskämda med högkvalitativ vård runt om i Europa, men vi har ju tillgänglighetsproblematik. Så att det är grundat mycket i det, att vi borde kunna göra vården tillgänglig och skapa ett system helt utan köer. Och på många sätt så har vi ju lyckats med det, kan man ju säga. På ett sätt har vi lyckats med det, för att man kan faktiskt träffa våra kliniker dygnet runt inom några minuter. Så där vi har lagt väldigt mycket tid de sista åren är också att nyckla ihop vårt digitala erbjudande med våra fysiska vårdenheter. Ja. Men när vi började titta på det så var det mycket egen frustration. Ja, kan vi uppehålla oss lite grann med den där frustrationen? För ur sådana här, vad vi nu kallar det, så föds det ju idéer, tankar, visioner och mycket annat. Hur gick funderingarna? Tänkte du direkt så här, ja men det här ska jag lösa? Det man behövde göra för att komma i kontakt med vården, om man då hade behövt hjälp med någonting, det är att man var tvungen att ringa en telefonsluss jättetidigt på morgonen och sen så inte komma fram eller sitta och vänta jättelänge, och sen så har man tur så kanske man fick en tid 2 veckor senare. Alltså det är helt absurt att det ska fungera på det sättet. Och det gör ju det i viss mån fortfarande, men inte hos oss gör det inte det. Ja, men många regioner har fortfarande det bekymret, alltså tillgänglighetsproblematiken. Det är absolut tillgänglighetsproblematik. Och så här, nu har vi ju rådigt bot på den på många sätt, för man kan ju faktiskt nå ut till oss när som helst. Men när vi började titta på det, alltså, Sverige låg då i alla fall i absolut botten på tillgänglighet i primärvården. Sverige och Polen låg liksom längst ner i Europa vad det kommer till tillgänglighet. Som sagt, vi har högkvalitativ vård, men det har tydligt varit ett tillgänglighetsproblem. Och sen kan man säga att det här med digital vård och distansvård, det var egentligen ingenting nytt. Man har ju pratat om det väldigt länge, men det är ingen innan oss då som har lyckats paketera det och göra det i någon form av skala. Ja. Regionerna sliter ju med den utvecklingen. När vi började med det här då 2014 var det mycket riktigt som vi började bygga plattformen. Vi lanserade i 2015. Då sa ju alla att det här kommer aldrig någonsin fungera och det här behöver man inte. Nu är det ju väl ankrat överallt att vad vi gör är en viktig del av vårdens infrastruktur. Men den där skepsisen ni möttes utav då, där 2014, 2015, hur tacklar ni den? Jag tycker att det som har varit tacksamt med Kry på många sätt är att det för mig har varit väldigt tydligt från start att det är så framtiden kommer att se ut. Sen så kanske det tagit lite längre tid för andra att förstå det då. Ja. Av någon outgrundlig anledning. Hur gick, liksom, jag är lite nyfiken på hur funderingarna gick när du la huvudet på kudden på kvällarna, liksom, när du var där i bolagets linda så att säga. Nej, men jag och min medgrundare Fredrik, ingen av oss kommer från vården. Och det tror jag vi har haft så mycket nytta av att grundarkollektivet inte kommer från vården faktiskt. Vi har haft mycket klinisk kompetens i bolaget sedan start. Men
Hur gick tankarna där i början? Nej, men jag hade ett e-handelsbolag innan och Fredrik hade ett fintechbolag. Jag tror att vi också tänkte ganska mycket på varför ägnar vi vår tid åt problem som inte är lika viktiga. Det finns ju rätt liksom, stora och viktiga problem, typ vård, som man faktiskt kan lösa med innovation och teknik. Så det är roligare att ägna sig åt det. Men sen så tror jag att ingen av oss egentligen var helt beredd på hur konservativ vårdsektorn många gånger är. Blev du överraskad? Ja, det skulle jag nog ändå vilja påstå att jag blev. Men det har ju hänt, man kan lätt glömma det, för nu är ju Kry, liksom alla i Sverige känner till vad Kry är. Vi har liksom en jättestor del av populationen har ett konto hos Kry, många har använt det. Regioner liksom gör egna lösningar och liksom digital vård är ju inte någonting som är liksom märkligt eller konstigt längre. Men det Inte idag, men helt annorlunda. Då var det ju lite revolutionerande, törs man väl ändå säga. Men sen så har det ju hänt saker då under resans gång, och nu är ni ju ett vårdbolag med också fysiska vårdcentraler. Ja. 30 stycken om jag har räknat rätt. Ja, det stämmer. Ja. Vi har 60 locations totalt, varav majoriteten är i Sverige. Vi har 30 i Sverige, sen har vi några i Norge och i Frankrike också. Ja, och 10 miljoner vårdbesök i runda slängar. Ja, det är mer än det. Ja. Det är stora siffror. Det är nästan lätt att glömma det när man själv sitter på huvudkontoret, för att vi har inte några patienter som strömmar in dit. Att vi tar hand om fler patienter än de största universitetssjukhusen i Europa. Det är otroliga volymer som våra kliniker tar hand om. Ja. Så har det ju inte heller alltid varit, och det var det ju absolut inte de första åren. Nej, det kan man ju förstå. Det kanske inte börjar med 10 miljoner vårdbesök. Då har man gjort något verkligen bra. Men när du får bära den där känslan då, hur det faktiskt ser ut idag då. Hur tänker du kring det då? Att vi är långt ifrån klara. Jag tror att det är klart att vi har kommit en bit på vägen, men det är väldigt mycket kvar som vi inte har gjort än. Nu har ni skalat upp till en viss del, och jag antar att ni vill skala upp ännu mer. Kanske är det över hela världen om det är möjligt. Ja, över tid möjligtvis så. Alltså vi har väldigt mycket fokus på Europa idag, så vi är ju, men som många känner inte till, vi har ju faktiskt mer patientvolym i Frankrike än vad vi har i Sverige. Men vi har mycket fokus på Europa. Men det är fortfarande många patienter och kliniker som vi inte hjälper idag, så det finns ju en hel del kvar att göra. Ja. Hur står ni då i konkurrensen då? Vi har nästan ingen paneuropeisk konkurrent. Vi har konkurrenter i princip samtliga de länderna som vi opererar, så har vi lokal konkurrens. Men vi har i princip inga andra bolag i vår sektor som har presence i flera europeiska marknader. Jag tror att det är delvis också för att det vi gör är himla svårt. Ja, vad är svårigheten? Det ser ju ganska enkelt ut. Vad är det för koder ni har knäckt som ingen annan lyckas med? Ja, men det är regulatoriskt, det är krångligt, vi har en liksom komplicerad betalmodell i bakgrunden, det är väldigt mycket komplexitet. Jag tror att vård är en sektor som man måste vara beredd på det. Det går liksom inte att backa undan från den typen av komplexitet som det innebär att operera vård. Och vi är en jättestor vårdgivare, men vi är ju i grunden också ett teknik- och produktbolag, att kombinera teknologi och vårdleverans i skala i många europeiska länder samtidigt och växa det snabbt. Det är en komplex operation. Och i olika länder så kan det finnas olika lagstiftning kring hälso- och sjukvård. Absolut, ja. Som ni behöver. Så är det. Ja. Vilket land är bäst? Enklast, eller vad ska man kalla det? Nej, men bra fråga. Var är byråkratin? Det kan också en tendens att det kan ju svänga ganska mycket. Det kan ju vara valår, man vet ju inte. Det är min ambition har liksom alltid varit att vi ska vara en massmarknadsprodukt, vi ska vara någonting för alla. Och då, för att uppnå det, så måste vi ju partner med de största betalarna av vård, och de största betalarna av vård är ju det offentliga. Och det är ju vår största kund och partner i alla europeiska länder där vi opererar. Och det finns ju en dimension av komplexitet i att ha den typen av partners och kund. Det är sällan slutkonsumenten av vård som faktiskt betalar notan, utan det är en region eller ett försäkringsbolag. Men som konsument vill man ju egentligen bara ha hjälp. Ja. Det är det man är ute efter. Ja. Och så vill man att det funkar. Ja. Och det där har ni förstått sedan länge. Ja. Det gör ju ofta det, och så tycker jag själv. Jag använder vår tjänst. Men det finns ju, som sagt, vi är långt ifrån klara. Det finns ju massa saker som vi kan bli betydligt bättre på. Vad skulle det vara för någonting då? Nej, men jag tror att, som jag sagt, att när vi började så hade vi väldigt mycket fokus på kanske liksom korta interaktioner digitalt. Nu har vi liksom den största
växande gruppen hos oss är ju äldre och kroniker. Nu är vi mycket bättre på att ta hand om mer komplexa vårdflöden. Vi är mycket bättre på att nyckla ihop vårdflöden från det digitala till det fysiska. De absolut majoriteten av våra vårdmöten kan vi slutbehandla digitalt. Men det är klart att det kommer alltid finnas en fysisk aspekt med vård. Och när vi så behöver så har vi blivit mycket, mycket bättre på att nyckla upp de vårdflödena. Att kunna skicka ner dem till våra vårdcentraler och några av våra samarbetspartner. Men i de flödena finns det fortfarande en hel del kvar att önska, tycker jag själv. Så att vi har mycket kvar. Du sa i början här av vårt samtal att ni hade inte så bra koll på vård. Ni kommer inte från vårdsektorn. Hur bra Vi hade var du ganska idag då? bra koll på Idag måste du ändå ha. konsumentsidan, eller liksom från att själv vara kund i vården. Så det har vi alla varit. Men nej, men vi har bra. Det jag menar, vad har du lärt dig? Du måste ha lärt dig en massa. Jo, men jag har ju ägnat liksom all min vakna tid åt det här nu i snart 10 år. Så att det har man ju lärt sig troligtvis, förhoppningsvis. Men jag tror också det är ju mycket riktigt så att det finns stora skillnader mellan de länder vi opererar i och också stora skillnader faktiskt inom länder, tyvärr. Men det finns också mycket saker som är väldigt likt. Hur man bedriver vård och det skiljer sig inte särskilt mycket vilka sjukdomar fransmännen har och svenskarna har. Nej, det kanske liknar varandra. Ja, det kan ju vara kanske lite olika på folksjukdomssidan. Men sen så finns det som beroende på vilket vin man dricker i Frankrike. Man röker mer i Frankrike till exempel. Men så det finns ju skillnader, absolut. Det finns mycket likhet. Jag tror vi också har under de sista åren blivit duktiga på att hitta vad som faktiskt är detsamma mellan marknaderna, vilket gör att vi har blivit mycket bättre på att skala våra erbjudanden liksom under samma tekniska plattform i många europeiska länder. Där vi är idag så är det förhållandevis lätt för oss att etablera oss i ett nytt land. Liksom. Men där vi står idag så är det ofta så att det kanske makes more sense att gå djupare i Frankrike då, till exempel, än att etablera sig i en ny marknad. Så jag har inte jättemycket stress att etablera sig i nya marknader just nu. Investerarsidan då, hur var det när du startade? Var det lätt eller svårt att hitta kapitalet? Det var inte så lätt faktiskt. Det var inte alls så lätt. Det tog ganska lång tid innan vi fick in liksom institutionellt kapital. Vad hade du för strategi då? Hur jobbade ni? Vad vi hade för strategi kring för att hitta kapitalet? Kapitalresningen. Var det som alla andra? Eller jag har lagt alldeles för mycket tid på det de sista åren. Nej, men det är klart att det började bli lite lättare att sen under vissa perioder har det varit otroligt lätt för oss att resa kapital. Vi har ju haft liksom kvartal där folk har slängt pengar på. Men om man tittar tillbaks när vi började så var det ju inte så att det var en omedelbar succé. När vi lanserade så såg vi med tydlighet från liksom dag ett att det fåtal patienter som kom in och som vi tog hand om, vi löste ett riktigt problem. Men det var få patienter som kom in. Jag tänkte det var för bra för att vara sant att vi sa att du kan träffa läkare online och få recept. Folk trodde det var en datingtjänst att träffa läkare. Det stod inte att träffa läkare online. Det är sant. Ja. Det kanske nästa projekt, vad vet vi? Det var dejta en läkare. Ja. Det var liksom, det erbjudandet kändes liksom för bra för många, tror jag. För att alternativet var just att man ska ringa den här telefonslussen och vänta och att vi då kunde säga att du kan träffa oss inom några minuter och få ett recept eller en remiss. Och förstår inte. Så det var väldigt mycket liksom, trust. Nu är det ju väletablerat. Alla vet vad Kry är. På klinikersidan, ingen visste ju vad Kry var där heller. Nej. Men då har ni åstadkommit någon slags beteendeförändring hos människor. Ja, det har vi ju. Alltså att skifta sitt fokus från att dejta läkare till att faktiskt förstå att här kan jag få vård. Ja. För jag kommer ihåg hur det var. Jag kände precis som du beskriver det. Men vad är det här? Exakt. Nu är jag gift så att jag behöver inte tänka på att dejta någon läkare. Men så att man var ju tvungen att forska lite grann och ta reda på lite saker. Exakt, vilket är ju fullt förståeligt. Så det är vilket trust i det vi gör i vården i stort och såklart. Så det har vi lyckats bygga upp. Men, det har ju hänt en del sedan dess. Ja. Just förtroendet är ju superviktigt. Hur jobbar ni med att hantera det? För att bygga det? På lite olika sätt. Vi har ju kliniker då som ofta är våra anställda, liksom samarbetspartner. Vi har väldigt mycket kliniker anställda. Vi vet 3-4 tusen kliniker totalt i bolaget. Och sen har vi ju som andra typer av stakeholders i liksom det offentliga. Så vi alltså extra mycket när vi var små, vilket också var tungrot för att man inte har mycket resurser och få personer att bara vara ute och prata och berätta om vad vi gör. Och kanske också mycket i början, och det fanns en liksom ganska massiv motstånd mot digital vård också, berätta vad vi inte gör.
Men är det inte så när traditioner ska brytas och nya kulturer ska in och mötas? Och Ja. i det här fallet kanske då ny teknik och nya affärer och nya sätt att ta hand om människor. Det är en förändring. Ja, nej, Så men att, så är det. och människor i gemen är ju Ja. kanske inte så där förändringsbenägen alla gånger. Nej, ofta inte. Men jag tror att vi såg tydligt ändå var att från patientsidan så har man nog varit redo för det här ganska länge. Att patienterna har varit redo att träffa vården digitalt. Ja, jag tror nog patienterna har varit ganska trötta på att stå i telefonkö. Jättetrötta. Ja, det var jag som sa det. Det var Ja. inte det. Ja, det beror på att jag själv också är i kontakt med sjukvården. Och det är vi alla, även ni som sitter här i publiken, antar jag. Du, om du skulle titta framåt då lite grann. Söker ni nytt kapital fortfarande för att innovera mera? Eller? Vi är inte i behov av mer kapital. Vilket egentligen faktiskt är första gången sedan vi startade. Så vi inte Vad skönt det måste kännas. Ja, så att vi har varit lönsamma i Norden nu sedan mer än ett år tillbaka. Så Frankrike är vår nästa största marknad, är lönsam eller störst i termer av volym. Vi är lönsamma där, vi är lönsamma i Frankrike, eller i Storbritannien. Så alla marknader är lönsamma, sen har vi inte, allokerar inte riktigt alla kostnader mot marknaden. Så vi är väldigt nära att vara lönsamma nu på gruppnivå. Så hur ser det ut på innovationssidan då? Är det någonting du kan säga om någonting ni har på G? Nej, men det jag kanske är mest exalterad över det vi gör nu är liksom hur vi applicerar AI i vår vårdleverans. För där är det tydligt för mig att vi är förmodligen i den bransch som kan dra mest nytta av den utvecklingen som nu har skett de sista åren. Och det är ju superspännande på riktigt. Det är fantastiskt. Sen så tror jag att vi har ju liksom svängt om sista åren att optimera mycket mer mot lönsamhet tidigare. Efter marknaden svängde så var ju också vi tvungna att och jobba mot lönsamhet något snabbare än vad vi tidigare hade estimerat. Men jag tror att också att det föder mycket innovation, att kanske inte ha samma möjligheter att anställa lika mycket folk eller ha lika stora team. Jag tror att scarcity kan också föda information. Liksom. Överflödet, vilket är delvis var när kapital var väldigt billigt, är inte säkert att det är det bästa sättet att innovera. Är du med i någon startup själv? Som du investerar i? Ja, jag har kanske ett 40-tal privata ängelinvesteringar. Men jag försöker också nästan undvika att göra den typen av investeringar. Varför det? Ja, men för att jag har ju, det tar alltid lite fokus och tid, och mitt fulla fokus är på Kry. Men det händer att jag investerar. Vad är det då som lockar dig? Team alltid, ofta är det så. Att det är några personer som man tänker att de här borde, man vill stötta dem helt enkelt. Ja. För det där är ju någonting som händer i dig själv så att säga. Men det är ju roligt att bygga bolag, och det är klart att man kan vara med lite på sidan och kanske stoppa in lite pengar som kan hjälpa att bygga ett bolag. Det är ju roligt. Ja. Det är jättekul. Det är det roligaste jag vet, är att bygga bolag. Ja, jag hör ju det. Men alltså kan jag tycker inte att det roligaste jag vet är inte att hålla på och investera pengar i andra. Nej, men jag förstår. Det låter så träigt när man säger, har du investerat i en startup? Men du är mer inne på det här mer mellanmänskliga och relations... Nej, men jag har investerat i massa startup i korta svaret, men det har väl råkat bli så mest för att det är svårt att låta bli ibland. Ja. Häftigt. Ja, jag vet inte, det är så häftigt. Det som är häftigt är faktiskt att de som bygger de här bolagen som har investerat i, det är ju häftigt att hålla på och stoppa in lite pengar i något bolag. Det är inte så häftigt. Ja, men det kanske dina medspelare tycker i startupen. Ja, men de är säkert glada att jag har gjort det då. Ja. Men det är ju jättebra att det finns då affärsänglar och andra som kan hjälpa folk att ta risk och investera i bolag. Det behövs ju såklart. Men sen personligen så kanske inte jag tycker inte det är liksom det roliga är ju liksom hands-on bygga bolag. Ja. Men känner du med Kry då att ni också är någon form av samhällsbyggare också? Absolut. Skapar tillväxt då? Jo, men verkligen. Ja, men vi är ju en samhällsviktig funktion. Det är ju vård. Och jag känner också genuint ett stort ansvar. Jag tror vi är liksom den bästa. Vi är en väldigt stark position att faktiskt fortsätta förändra vården till det bättre, och det måste vi ta tillvara på. Vi måste ju, inte bara jag utan hela vårt team, vi måste göra allt vi någonsin bara kan för att fortsätta göra vården mer tillgänglig och bättre. För att det funkar inte att fortsätta bedriva vård på det sättet man har gjort hittills. Det går inte att fortsätta hälla in skattepengar i ett illa fungerande vårdsystem. De måste tänka nytt och göra annorlunda. Och vi är inte hela lösningen, men vi kan vara en ganska stor del av den lösningen. Så där måste vi fortsätta jobba hårt och se till att vi innoverar och opererar bättre. Ja.
Kan du någon gång tänka att ni som Kry också driver på utvecklingen inom det offentliga? Det pågår en jättestor reform inom regionerna med nära och personcentrerad vård till exempel, och det är många olika försök till digitala lösningar och att lösa en del problem. Ja. Att ni ligger lite grann och blåser dem i rumpan. Ja, men så är det ju. Så det är ju ändå lite lustigt kan man ju tycka. Det är väl liksom det bästa betyget då att vi har gjort någonting. För några år sedan så sa alla så här, det här kan man inte göra, det här är helt omöjligt, eller gör inte det här. Och nu gör ju alla regioner det. Ja. Så att det är väl ett bevis på att vi har gjort någonting som är bra. Sen tycker jag att man ska vara försiktig. Men det är ju synd om man häller in massa skattepengar från regionerna att bygga någonting som vi redan har gjort. Delvis kan det ibland finnas en not invented here mentalitet. Så det kan ju vara krångligare för en politiskt styrd organisation. Det offentliga är ofta inte så där jätteduktiga på att vara innovativa och bygga saker. Oftast inte. Om man tittar på de stora journalsystemprojekten som har, det är otroligt mycket pengar som har gått in i en del saker som är total waste. Ja, som inte blir någonting av Exakt. till slut. Du, om du kikar lite grann framåt då, var är ni om 5 år med bolaget? Om 5 år med bolaget? Nej, men det är en lustig fråga. Ja, det är en lustig fråga. Vi kan säga 3 år. Men det är en lustig fråga. Vad var 5 år? Men vad var det för 5 år sedan? Jag tror att vi kommer kunna göra jättemycket saker om 5 år, men på många sätt så är det att fortsätta på den utslagna vägen. Att vi, liksom, vad är vårt uppdrag? Det är att ta hand om folk bättre och liksom fortsätta innovera i vården och göra den mer effektiv och tillgänglig. Och det kommer vi fortsätta göra. Jag tror att vi kan accelerera det ytterligare också för att vi nu på riktigt börjar applicera AI i vår verksamhet, i kärnan av vår verksamhet. Så jag tror att vi kommer kunna göra jättemycket de kommande 5 åren, också fortsätta etablera oss i andra europeiska marknader. Min ambition är att vi ska vara, nu är vi är det största bolaget i vår sektor i Europa, men som sagt, vi är fortfarande, om man tittar på sektorn i stort, så är vi liksom ett litet bolag. Jag tror att vi blir, som jag sa innan, vi blir bättre och bättre på att ta hand om äldre och kroniker. Det är som sagt vår starkast växande kort av patienter. Därför har vi fortfarande mycket kvar att göra. Det finns några andra saker som jag tycker jag skulle vilja lösa BUP till exempel. Det tror jag vi kan göra. Ja. Det är trasigt som tusen. Ja, vi kan lösa det. Du, vi har en kille här som var en liten, han har ett startup, han ingår i Peak Innovation. Och han har en digital lösning som handlar om att man ska enkelt genom att skanna matvaror kunna se om det finns någonting som påverkar ens allergi. Låter som en utmärkt idé som också hjälper människor. Om du fick ge han ett par råd sådär på sin resa, vad skulle du säga? Ett par, det har vi inte pratat vidare. Så nej, ni har inte hunnit prata. Det slog mig bara nu. Vet jag inte mer än på ditt bolag än det du precis berättade. Men vad är de enkla råden? Jag tror att alltså på något sätt så kokar det ner till grit. Alltså man tänker så här när man startar bolag, så fan det är skitjobbigt och det är liksom ups and downs och det är en jävla berg- och dalbana, och så tänker man så här, ja men vi ska växa, så vi blir större och då blir det liksom lättare. Så det blir ju inte lättare. Det blir bara mer. Det blir mer när man växer. Ja, så det är bara... Nu gick han. Nej, han är kvar. Jag tror att, men vad handlar det om? Liksom? Alltså där, bygga bolag och entreprenörskap och något. Men för mig handlar det är ju att man står och bankar huvudet i väggen. Liksom, och så förhoppningsvis går det hål på väggen och går hål i huvudet. Liksom. Lite så är det. Alltså, och det är tungt och det är jobbigt och det är också väldigt roligt ofta. Men det är en berg- och dalbana. Och sen så tror jag att om man har en idé som man tror på, är trygg med det, liksom, då är det ju bara att liksom fortsätta exekvera. Och sen så inte vara... Jag tror det värsta man kan vara är väl att man får inte vara rädd för att misslyckas heller. Ja. Vad är det värsta som kan hända då? Liksom, att man misslyckas med någon idé. Då har man väl lärt sig en massa saker. Förmodligen. Johannes Schildt, det var kul att få ha dig som gäst i podden Jämtopia. Det var kul att vara bra namn på podden. Ja. Hade du roligt? Ja, det är jättetrevligt. Jag kommer tillbaka. Ja, sköt om dig. Ja, detsamma. Ha det så gott.